Har du någonsin hört talas om en kvinnlig symfoniorkester? Ja? Tänk dig 110 fruntimmer med menstruationsbesvär. Jag kom hit ikväll för att jag ville tala med dig om en sak. Du förstår, jag har gått och blivit kär, förstår du? Hur ska vi göra nu då? Jag vet inte. Vill du skiljas? Ska du gifta dig med henne? Det enda jag ber dig om är att ni ska skjuta på resan. Paula skulle aldrig gå med på det. Och jag tycker som hon. Jag har bestämt mig. Kan jag få träffa henne? Vad skulle det tjäna till? Hon vill ju förresten inte ens höra talas om dig. Jag vågar ju för fan knappt nämna ditt namn. När jag tänker på vad jag stod ut med och vad jag äntligen blivit fri ifrån, då vill jag skrika och jag säger dig aldrig mer! Jag vägrar spela fadersrollen. Och jag tillåter mig själv att tycka lika illa om barnen som barnen tycker illa om mig. Jag måste bekänna att jag blir ohyggligt kåt på dig när vi står så här nära varandra. Vad ska man göra åt det? Vi äter middag först, så får vi se sen.